Jaha ja, så där står det ut här. Helvete! Ja, nog hade vi riktiga åskskurar allt. Men det här var det värsta jag någon gång har sett. Törs ju inte ens gå nära kanten här. Men man kan ju fundera på var allt vatten har kommit ifrån. Helt otroligt. Sätta en bit till då för att se mycket som är borta utav vägen över hela berget. Här hade klarat sig den här gången i alla fall. Tio år sedan. Då var det en sån där jätteurspolning här också. Rejäla skogsavverkningar här. Oraån i Bagbo. Det var inte så mycket vatten. Den här bilden kallas för Högbergen.
det var inget spännande på vägen upp, så då kan man lika gärna stänga av på returresan. Oj, en kopparorm. Eller snok kanske det var, men var inte rör. Tar vi vägen mot Noran istället då? Timmer av märkning överallt.
Jaha. Vad är det? Nej. Det var då väl själva fan då. Nu var han över det här tror jag. Men för fan ingen såg med mig då heller. Skulle inte det nästan gå då? Helvete då.
Eko kom förbi den där gången och